Hej och välkomna till en till liten kurs i Scratch. Den här gången tänkte jag gå igenom hur man använder videokameran eller webbkameran som finns i de flesta datorer nu för tiden för att styra saker som händer på skärmen. Och vi ska bygga ett litet spel där man ska använda händerna för att studsa en basketboll i en korg. Det kan bli lite avancerat, men då är ju fördelen med att det finns på video att du kan se det flera gånger. Jag har startat ett nytt Scratch-projekt och precis som vanligt så ska vi inte använda katten Scratch den här gången. Så jag tar och shift-klickar på katten och väljer radera för att bli av med katten. Istället så ska vi ta och ladda in en basketboll. Så jag tar ny sprite-gubben här och så ser jag direkt att basketboll ligger här. Så jag tar och dubbelklickar på den. Den här basketbollen ska vi kunna flytta på skärmen med hjälp av våra händer. Och det kan man göra genom att använda några videoblock som finns i Scratch som helt enkelt tittar på vad som händer på webbkameran i din dator och översätter det till siffror som datorn kan använda sig av. Jag ska förklara lite mer om en liten stund. Till att börja med så ska vi ta och hämta en händelse till vår basketboll. Så vi tar och hämtar vår gröna flagga. Och det första vi ska göra innan vi gör någonting annat i programmet, det är att slå på videokameran. Så då går vi till kategorin känna av. Och så ser vi att det finns ett block här som heter sätt video på. Så släpper vi det direkt under den gröna flaggan. Och nu är det så här att när man ska använda video eller webbkamera i Flash, då måste Flash fråga dig som användare om den får använda webbkameran. Det här är en säkerhetsinställning så att inte applikationer på webben ska kunna slå på webbkameran och titta på dig utan att du vet om det. Men det betyder att när vi kör det här programmet nu så kommer Flash att slänga upp en liten sån här frågeruta. Vill du verkligen använda webbkameran? Och då är det jätteviktigt att du trycker på tillåt eller allow om det står på engelska. Vi tar och trycker på den gröna flaggan så ska vi se hur den här rutan ser ut. Så där ser den ut. Adobe Flash-inställningar. Åtkomst till kamera och mikrofon. Och då frågar webbsajten, får den använda kamera och mikrofon? Och det vill vi ju eftersom vi ska använda kameran. Så vi måste trycka på tillåt. Och när vi har gjort det så ser vi att då dyker jag upp här. Lite suddigt kan man säga, lite halvtransparent bakom bollen. Och det fina med det här är att Scratch kan nu använda rörelsen på videon till att översätta det till tal som vi kan använda i vårt program. Och för att göra det så behöver vi använda ett nytt händelseblock som heter när någonting händer. Så här ser det ut och då ser ni att det är förinställt på när ljudnivå är över 10. Men vi ska istället ha det som heter videorörelse. Och det funkar helt enkelt så att kameran känner av om någonting rör på videobilden bakom den här spriten här. Och så översätter den mängden rörelse till ett tal mellan 0 och 100. Och 0 är då när det är helt stilla på videokameran och 100 är när det rör sig som mest. Och då kan vi ta och kolla när videorörelsen är över en viss mängd. För att även när jag bara rör på mig lite grann så här så skulle det hända om vi inte valde över till exempel 10. Så just nu har vi när videorörelse är mer än 10 och det tror jag är alldeles lagom. Och det första som ska hända då det är att vi vill att den här bollen den ska vända sig i den riktning som jag rör mig så att jag faktiskt kan skjuta bollen framför mig. Det ligger här under rörelse. Då har vi det blocket som heter peka i riktning. Och det har vi använt förut för att välja åt vilket håll en sprite ska peka. Och just nu så pekar det ju bara i 90 graders riktning. Men vi kan istället använda det för att sätta riktningen som är på videon bakom. Det ligger här under känna av. Då finns det ett block som heter videorörelse på denna sprite. Så vi tar det och så drar vi in det och ersätter 90. Men istället för att peka i rörelseriktningen, som ju inte ens är en riktning, så väljer vi riktning här. Peka i videoriktning på denna sprite-riktning. Och så testar vi det så ser ni att nu har bollen börjat snurra när jag rör vid den på videokameran här. Om jag försöker hålla mig helt stilla så där, då rör inte bollen på sig. Men så fort jag kommer in min hand här, då ser ni att bollen rör på sig. En bra början. Nu pekar bollen i den riktning som vi rör vid den. Nästa steg är att vi ska få bollen att åka framåt. Så då kan vi gå till kontroll och så kan vi hämta en sån här repetera loop. För nu vill vi ju att någonting ska hända ett visst antal gånger. Vi vill inte att bollen ska studsa för alltid som vi använt förut. Nu använder vi repetera och så tar vi att 10 gånger, en loop som ska köras 10 gånger. Då ska den gå en viss bit framåt. Vi tar gå 10 steg framåt. Då ska vi se att nu när jag rör vid den så börjar den flytta på sig. Och ni ser att den är på väg ut och då vet vi att vi kommer behöva använda ett studsa vid kanten. Redan nu kan jag flytta på bollen här, studsa den med hjälp av mina händer.
Men det känns inte riktigt som en bollrörelse, eller hur? Den åker med en viss fart framåt och sen så stannar den helt abrupt. Det vore snyggare om vi kunde få den att liksom röra sig mer som en riktig boll, så den tar fart och så stannar den av lite. Men för att göra det så behöver vi använda en variabel. Då går vi till data och så tar vi och skapar en ny variabel. Och den här variabeln, den ska vi använda för att hålla koll på hur snabbt bollen ska röra sig. Så då kallar vi den för fart, det vill säga hur hög fart har bollen. Och då ser ni att variabeln dyker upp här uppe. Det kan den få göra just nu, men när man inte längre vill att den ska synas, då trycker man bara på den här lilla rutan bredvid variabelnamnet för att välja om den ska synas på skärmen eller inte. Men vi kan ha den på nu så vi ser vad som händer medan vi programmerar. Det som ska hända då, det är att vi måste bestämma hur hög fart bollen ska ha när vi rör vid den. Så då tar vi ett sätt fart till noll och så släpper jag det innan loopen här. För det här ska ju hända precis när videorörelsen har satt igång. Då kan vi sätta fart till 20, ganska hög fart från början till exempel. Och sen så ska den då, istället för att gå 10 steg, så ska den gå fart antal steg. Det vill säga 20 steg. Och redan nu har vi då att den går 20 steg, då ser ni att den rör sig snabbare. Men det är precis likadant som förut, att den går 20 steg, 10 gånger ropas det och sen stannar den. Men nu, efter att vi har gjort den här lilla gå-grejen här, då kan vi ta och ändra fart. Så jag tar in ett ändra fart och så minskar jag den lite grann. Jag tror att om vi minskar den med 1. Ser ni, nu har den börjat röra sig lite annorlunda här. Så där. Jag tror att jag tar och minskar den med minus 0,5 istället. Så där. Nu kanske, ska vi se. Ja, det börjar kännas som att det är långsammare och långsammare. Men jag tror att vi kommer att se det ännu tydligare om vi istället repeterar 40 gånger i loopen och sätter fart till 20. Nu ska vi se. Vad händer nu då? Och så där. Nu känns det som en boll. Nu studsar den ganska länge. Och här kan vi styra själv då hur snabbt vi vill att bollen ska röra på sig. Om vi istället sätter ursprungsparten till 10, då kommer vi få ett problem. Kolla, ska ni se. Nu blir det en studsboll istället. Varför blir det det då? Jo, vi börjar med 10 och sen så kör vi loopen 40 gånger. Och i varje gång som vi loopar så minskar vi med en halv. Och när vi har kommit till 0, då börjar det bli minus istället. Så nu har det blivit som en jojo. Visserligen kul, men inte riktigt det jag hade tänkt. Så vi tar och sätter fart till 20 igen så det blir precis 0 efter 40 loopar. Så där. Nu har vi en studsboll som vi kan styra. Nästa grej jag tänkte göra, det är att vi ska se till att det finns ett mål. Så att någon ska träffa en liten korg med den här bollen. Då tar vi och laddar in en ny sprite. Vi går till saker. Så ser vi att det finns en här som heter bowl. Dubbelklicka på den. Och så tar jag och lägger den där nere. Och så tar jag och använder förstoringsverktyget här. För att göra den lite större. För den är lite för liten annars. Våran basketboll fortsätter att styra, men än så länge finns det ingenting som säger att det ska hända någonting när de rör vid varandra. Men då tar vi och gör så här. Vi tar och går tillbaka till basketbollen. Och så tar vi och lägger till en för alltid loop under vårat set video-block där. För den ska hela tiden under spelets gång, oavsett om den rör på sig eller inte, kolla om den rör vid den här spriten som heter bowl. Så då tar vi ett villkor. Om någonting då. Om jag, det vill säga basketbollen som vi håller på att programmera just nu, om jag rör vid bowl. Så vi går till känna av och så tar vi det här rörblocket och så väljer vi bowl. Om jag rör vid bowl, det vill säga om basketbollen, om jag lyckats få den så att den faktiskt rör vid basketbollen, då ska det hända någonting. Jag ska spela ett grattisljud. Så vi tar och hämtar ett ljud. Vi går till fliken ljud. Då ser vi att basketbollen kommer inte med några ljud. Vi tar och laddar in ett nytt ljud genom att trycka på den här lilla högtalaren här. Och så går vi till kanske mänsklig. Just det. Så finns ett ljud som heter cheer. Det blir ett jättebra grattisljud. Jag dubbelklickar på det. Då får vi in det. Så går vi tillbaka till vår skriptflik. Nu kan vi använda det här ljudet cheer. Så då går vi till ljud. Och så tar vi spela ljudet cheer. Men vad ska hända sen då? För bollen har ju träffat målet. Då vill vi att någonting annat ska hända. Vi ska inte bara stanna där, utan vi gör så här att när basketbollen träffar vid målet, då kan vi gömma den. Vänta 2 sekunder medan ljudet spelar klart och sen visa den igen. Och gömma och visa sprite, det är jättepraktiskt. Det kan man använda i massor av spel när man vill att någonting ska försvinna från scenen ett tag. De ligger här under utseende. Till att börja med så tar vi göm
Så ljudet spelas, sen gömmer vi basketbollen. Sen går vi till kontroll och så tar vi och väntar. Men istället för en sekund tror jag vi tar och väntar kanske 3 sekunder så ljudet hinner spela klart. Och så går vi tillbaka till utseende och tar visa. Nu kan vi testa grön flagga. Ska vi se, nu körs våran loop här. Den lyser gult, markeras att den körs. Sådär ja, mål direkt. Och efter 3 sekunder så kommer den tillbaka. Och nu ska vi se om jag lyckas. Sådär ja. Nu ser ni också att våran fartvariabel inte längre behövs. Så då kan vi gå tillbaka till våran basketbolldata här. Och så trycker vi ut fartvariabeln så vi inte längre behöver se den på skärmen. Sådär. Nu börjar det likna något. Ska se om jag lyckas göra ett mål också. Det är inte så lätt som det kan se ut det här. Det gäller att få till riktningen rätt på spriten. Sådär. Nu. All right. Nästa steg i det här spelet skulle såklart kunna vara att man lägger till poängräkning så man får ett poäng varje gång man gör ett mål. Man skulle kunna tänka sig att man har en timer som räknar ner antalet sekunder och så har man 60 sekunder på sig att göra så många poäng som möjligt. Men det får ni lista ut själva. Jag hoppas att ni lärde er hur ni använder webbkameran och jag hoppas att ni tyckte att den här kursen var lärorik och rolig. Så ses vi snart igen. Hej!